jag Karim, utgår från att du tycker det är kul att vara här. Ja, faktiskt. En möjlighet för mig och ett bra resultat som har varit för mig under hela året att kunna visa upp mig här för både ledarna här och även för spelarna här, så det känns jättekul. Vad har du funderat på innan du reste hit? Nej, men det var bara att koppla av först efter säsongen framförallt. Men för mig så är det som sagt att visa upp mig hur bra jag är som fotbollsspelare och kunna slå in mig kanske in i framtiden här inne i A-landslaget. Det blir lite de tankarna jag haft i så fall. Har du bara legat på soffan? Det finns ju några sådana Madoms historiumspelare som har kommit hit och varit fullständigt otränade. Nej, faktiskt inte. Jag var i Thailand och njöt lite i 2 veckor, men sen har jag haft 3 veckor på mig att förbereda mig och både träna fotboll med några personliga tränare, även coach Nebes som vi kallar honom, vår fystränare. Så jag körde väldigt hårt och känner mig bra laddad inför det här också. Alla kör med coach Nebes. Vad är det för speciellt med honom? Nej, men han är bra. Alltså, han är både liksom som en mentor också. Han hjälper både positiva vibbarna och mentalt också. Och sen är det den fysiska biten där han själv har varit atlet under tidigare år. Så han hjälper en bra och får igång. Ja, så, vad är det egentligen för... Vad kan man ha för realistiska tankar om när man reser hit och... Det är ju det A-landslaget trots allt. Nej, men det blir väl framförallt att det blir liksom en liten försäsong för oss allsvenska spelare. Även fast många är förberedda liksom att komma hit. Men det gäller att lägga ett litet avtryck som sagt. Och framförallt att komma skadefri härifrån. Men att kunna spela lite matcher och komma igång som sagt. Och i den här lilla värmen som är just nu. Nu kanske inte så varmt, så är det ännu skönare väder att komma bort från Sverige. Du var ju ryktenas man här en del under hösten. Säger du. Mycket låg det i de här ryktena och hur ser det ut när innan fönstret stängs? Jag trivs väldigt bra i Djurgården och har mina år kvar på kontraktet och om det skulle bli en flytt så blir det utomlands. Så just nu så har jag planer på att stanna. Men det var alltså, fanns de i Sverige som var intresserade? Ja, intresse, men hur långt det än gick det har jag faktiskt ingen koll på. Utan det vet sportchef för Djurgården lite mer om i så fall. Och jag hade inga planer på att flytta heller, så jag trivs väldigt bra. Känner du att... ett år till minst i Allsvenskan skulle kunna vara bra för dig oavsett vad du får förbud utifrån? Jo, men absolut. Det var ju lite därför också jag ville det. Jag kanske gjort ett bra år nu, men jag känner att jag har mycket kvar att ge, så jag väntar bara på säsongen ska börja. Är det många som drar för tidigt, tror du? Nej, men det varierar ju lite. Det handlar ju om vilken klubb man går till. Det kan ju vara att man går väldigt ung och går till en klubb man får spela i. Då är det väldigt bra. Så, det varierar lite, klubbval och tränare och alltihopa. Så det är flera saker som styr det. Ut och träna i kylan nu. Tack.